Hallelujah. Good. Sylvia says to me, Sylvia sa till mig. Förlåt, Sylvia sa till mig. She have some one more song. Att hon har en sång till. And she want to sing after that too. Och hon vill sjunga den också. And I don't know if she told you. I don't. Jag vet inte om hon sa till er. Catch this, but she created this song herself. Hon har själv skrivit den här sången från början. Det är liksom hennes skapelse. Actually, we're really, you know, trying to make a more focus. Vi försöker alltså mera fokusera about reaching out. För att nå ut. As you know me, you know I'm reaching out. Som ni känner mig, jag når ut. But we want to make more focus on it. Men vi vill liksom koncentrera oss mer på det. Halleluja. Halleluja. And many people have a question. Många människor har frågor. Which way or how to get more fire to do this? Frågan alltså att på vilket sätt ska man gå fram och med hur ska man få den här elden för att kunna gå fram alltså? I think so. All of you remember how behaved Jesus. Alla ni vet om hur Jesus bar sig åt, hur han uppträdde. The word of God says, the evangelium says. Evangeliet säger. Jesus moved also by compassion. Jesus, han var också djupt genom sin kärlek och genom den här nöden han kände. Det var den som drev honom. We know he is a God. Vi vet att han är Gud. And he know everything. Han vet allt. But still when he see people. Men ändå när han ser människor. People who have needs. Människor som har behov. People who needed someone to lead them. Människor som behöver någon som ska leda dem. He moved in compassion. Då var han mycket djupt, hade stor medömkan med dem. And he did best. Och han gjorde det allra bäst. To help all people around the world. Gjorde allt sitt allra bästa för att hjälpa alla människor i hela världen. To have possibility. Att ha en möjlighet. Move near God. Att de får en möjlighet att komma nära Gud. It's some, you know, mathematic also in the gospel. Evangeliet så finns det en slags matematik också. You know, some is very complicated. People try to count everything, future, past and so on. Summor är komplicerade och människor liksom försöker klura ut saker. But some is very simple. Men en del saker är mycket enkla. But as you know, Max is simple but effective. Men som ni vet, Max är enkel men effektiv. A simple is when you made one step to God. Det enkla är när du tar ett steg mot Gud. God made two to your side. Då tar Gud två steg mot dig. You understand? Förstår ni? The simple mathematics. Det är det enkla matematiken. When you open to God and come near to him. Om ni öppnar för Gud och kommer nära honom. He double portion come near to you. Då kommer han närmare er med dubbel portion kan man säga. Simple mathematics. Det är enkel matematik. Halleluja. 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 And the all is also about the word of God. Och det är också om Guds ord. All. Allt om Guds we ord. We need to understand this. Läs och förstå det här. Because if we have a simple understanding on this. Om vi har en enkel förståelse av det här. We know as we know. Vi vet som att vi vet. Word of God says. Guds ord säger. I believing and acting on it. Jag tror på det och agerar i överensstämmelse med det. And God fulfill it. Och Gud fullbordar det, fullföljer det. You understand the pattern? Förstår ni den här mönstret, den här bilden? You're not able to create yourself. Du kan inte skapa dig själv.
no matter how fast and how much you work on it. Det spelar ingen roll hur snabbt du arbetar på det. You're not able to say create some things. Du kan inte göra så här att du skapar fram någonting. I know some people try. Jag vet att en del människor har försökt. In different area. På olika områden. They try fighting. De försöker liksom slå sig igenom. Pang, pang, pang. And after that nothing. Men sedan är det ingenting. You understand? Förstår ni? The pattern is the key. Alltså själva mönsterbilden är nyckeln. The word of God says. Guds ord säger. You believe on it. Och du tror på det ordet. And act on it. Och du agerar i överensstämmelse med det. And please be smart. Och var förståndig, var snäll, var förståndig. The least what should be done. Det minsta som skulle göras. Leave on him. Give to Jesus. Lämna till Jesus det sista, så det du inte kan göra. He promised to fulfill it. Han har lovat att liksom fylla det. But he promised. Men han lovar. On special condition. På speciella villkor. You needed to get it. Du måste ta emot det. From his word. Från hans ord. From his spirit. Från hans ande. From him, from heaven. Från himlen. And you need to act on it. Och du måste liksom fungera, agera in det. In faith in your heart. I tro på i ditt hjärta. I say again, in faith in your heart. Jag säger igen, i tro i ditt hjärta. It's not by figuring out in your mind. Det är inte så att du ska klura ut det i din tankevärld. This is the biggest problem for Christian people today. Det här är det största problemet för kristna människor idag. They try to find solution by thinking. De försöker komma fram till lösningar på problem genom att tänka. They take this, you know, from the world. De tar det från världen. And they want to gathering and discussing. Och de vill ha tag på det, de diskuterar och diskuterar. And many says they want to make brainwash, brain fire. De vill göra hjärntvätt och hjärneld. But by this way. På det här sättet. You produce nothing. Så producerar du ingenting. You need fire in your heart. Du får ingen eld i ditt hjärta. You need faith. Du behöver tro. And when the God come to your heart. Och när Gud kommer i ditt hjärta. This word. Det här ordet. Coming to your heart. Om när det kommer i ditt hjärta. And start working on it. Och du börjar arbeta på det. The come change. Då kommer förvandlingen, förändringen. Då kommer förändringen. And you start to believe. Och du börjar tro. What the word of God says. Vad Guds ord säger. And when you believe. Och när du tror. And start act on it. Och börjar agera i överensstämmelse med. But because when you believe. Därför att när du tror. It affect your steps where you go. Det påverkar de stegen du tar och riktningen dit du går. It affect your mouth what you says, your tongue. Det påverkar din mun, vad du säger, vad du tänker. And affect your mind what you think. Och det påverkar ditt sinne, vad du tänker. What is meaning affect your all life. Det påverkar hela ditt liv. And when you be, you know, under the fire of the word of God. Och när du står under Guds ords eld. You go. Då går du. And you act on it. Och du agerar i överensstämmelse med det. In faith. I tron. And Jesus proved it. Och Jesus kommer att bevisa det. The Father God. Fader Gud. His son Jesus Christ. Hans son Jesus Kristus. Our King. Vår kung. Our Master. Vår mästare. His Holy Ghost. Hans helige ande. Our Helper. Vår hjälpare. Our Advisor. Vår rådgivare. Our advocate. Vår försvarsadvokat. Our everything's. Vårt allt. He is with us. Han är med oss. And they have a thousands of angels. Och med honom tusentals änglar. And they have all money. Och de har alla pengar. You know, crisis is a crisis. Crisis is a crisis. Kriser är kriser. But they all belong to God.
Men allt tillhör Herren. And last word belong to him. Och det sista ordet, det har han i sin hand. And he is able to fulfill it. Och han har makten, han kan fullfölja det. And of course he needed it from us. Och naturligtvis så behöver det han från oss. Think lite grann. He needs something from us. Han behöver någonting från oss. Hello. Hello. I want to say this again. Jag vill säga det igen. You need it, you know, to think little bit about. Nu behöver tänka på det här lite. God wants something from us. Gud vill ha någonting från oss. Aha. Jaha. Hallelujah. Hallelujah. He needs something from us. Han behöver någonting från oss. Number one. Nummer ett. He needed to be obeyed for him. Han behöver det att du lyder honom. This is the number one. Det är nummer ett. Because no matter how many God is revealed to you himself. För det spelar ingen roll hur många saker Gud uppenbara för dig. No matter how many times you receive the prophetic word. Spelar ingen roll hur många gånger du har fått profetiska ord. No matter how many miracles you see it. Spelar ingen roll hur många mirakler du har sett. The matter is. Poängen är. When you start to believe and act on it. Om när du börjar att tro och så börjar du agera i överensstämmelse med det. Agera som han vill. I would like to give you a small example. Jag vill visa ett litet exempel. You know, the people says, I heard this yesterday, before yesterday, many days. Max have good memory. Folk säger Max har bra minne. And that's true. Och det är sant. In 96. 1996. I remember we together meet with my wife. We meet in US one nice gentleman. Jag minns att min fru träffade en mycket vänlig, trevlig gentleman i USA 1996. He is in very, you know, expensive, very intensive and very important a Bible school for pastors in California. Det var en mycket fin bibelskola för pastorer i Kalifornien. It's only 12 couples from around the world. Dit kom bara 12 par från hela världen. And every one of us, every couple have two drivers. Och alla hade vi två chaufförer. Alla that drive us any, you know, any time we want it if we have free. Och de körde oss alltid när vi ville åka någonstans när det var ledigt. They served for us. De tjänade oss. And one of them I asked him. Och en av dem frågade jag. What is in your heart, my friend? Vad har du i ditt hjärta, min vän? What is your calling? Vad är din kallelse? He is quite doing good in his life. Han klarar sig rätt så bra i sitt liv. He have real estate business. Han hade en sån real estate selling. Oh yeah, I know. I just find out the Swedish word, you know. Arbetade med markförsäljning. And he is quite wealthy. Och ganska väl. Have a good house, good car, good family. Hade ett stort hus, en fin familj och sådär. And he have a dreaming in his heart. Han hade en dröm i sitt hjärta. And the dream come through the prophetic word. Och det, den här drömmen hör ihop med ett profetiskt ord. In 87. År 1987. Listen to me now. Lyssna. He get prophetic word. Fick han ett profetiskt ord. In 87. Alltså 1987. From 12,000 people. Från 12,000 människor. Kenneth Copeland. If you hear about Kenneth Copeland ministry. Om ni har hört om Kenneth Copeland. In a big convention. I en stor konferens. He chose this man. He, you know, point on him. Så pekar han ut den här mannen och kallade fram honom. And have prophetic word to him. Och fick ett profetiskt ord till honom. And he says in this prophetic word, because I see this in a video. Och han sa i det här profetiska ordet, för jag själv sett det från en video. You have a calling. Du har en kallelse. To have a healing ministry. En helande tjänst. Amen. Kallelse till en helande tjänst.
Many people want to have healing ministry. Många människor vill ha helande tjänst. It's very important and we need it in the body of Christ. Det är mycket viktigt och vi behöver det i Kristi kropp. And he get this prophetic word. Han fick det här profetiska ordet. And he dream every day about it to, you know, to be happens. Och han drömde varje dag att det skulle gå i uppfyllelse. And I remember his face when I ask, "What is your calling, my friend?" Jag minns hans ansikte när jag frågade honom, "Vad är din kallelse, min vän?" Said, "Oh, okay, he invite us to his house, you know, put videotape and show for us." Och han bjöd oss hem till sig och satte på den här videon och visade. And I see this? Och jag såg det. And my simple question is, och min enkla fråga är, what are you done up to now for this? Vad har du gjort fram till nu för att det här skulle förverkligas? And he say, och han svarade, I tell this to my pastor. Jag talade om det för min pastor. I tell this to some other people. I have a calling for healing ministry. Och jag sa det till några andra människor att jag har en kallelse till en helande tjänst. And I received the prophetic word from Kenneth Copeland. Och jag fick det här profetiska ordet från Kenneth Copeland. And I showed them even videotape. Och jag visade dem även videobandet. But no one asked me to do this. Men ingen av dem bad mig om att göra det här. They don't give me praise in the church to do healing ministry. De gav inte utrymme i församlingen till mig för att ha en helande tjänst. And I have fire in my heart in this moment. Och jag har eld i mitt hjärta just den här stunden. You remember when Jesus walked with these two his, you know, disciples to Emmaus? Ni vet när Jesus vandrade längs vägen med två av de här Emmaus-lärjungarna. I feel like Jesus. Jag känner mig som Jesus. And I have in my mind, in my heart, a stupid man. Och i mitt hjärta, min tanke är, vilka dåraktiga män. What are you speak about? Vad pratar ni om? You don't understand anything from the word of God. Ni förstår ingenting från Guds ord. He waiting. Han väntade. He thinking. Han tänkte. He dreaming. Han drömde. But do nothing with this. Men gjorde ingenting med det här. Hello, hello. Many people say. Många människor säger. They have good desire. De har god stor längtan. They get good word. Och de har fått goda ord. A good people pray for them. Och goda människor har bett för dem. Good people teach them from the word of God. Goda människor har undervisat dem i Guds ord. Good people, the God prophesied to them. Och goda människor, alltså Gud, genom dem profeterade för dem. I even know someone who says me, I meet Jesus and Jesus spoke to me. Jag vet till och med någon som sa att jag behövde Jesus och Jesus talade till mig. But when you ask them, what are you doing with this? Men när man ska fråga dem, vad gör ni med det här? They do nothing. De gör ingenting. And they worry. Och de är oroade. And they criticize. Och de kritiserar. They says nothing happens after that. Ingenting händer med det här. It never be happens. Det händer aldrig. If you don't start act on it. Om du inte själv börjar agera i enlighet med det. 8 years in his, you know, in his shells, you know, in his låda, the videotape with this recording prophetic word. 8 år så fanns den här. Den här videon i hans videobox. And he do nothing with this. Och han gjorde ingenting med det här. And now is a question. Och nu är frågan. Did he have any skills to do this? Hade han några förmågor att kunna göra det här? Of course. Naturligtvis. He is sellman. Han är försäljare. And I tell him this. Och jag sa det till honom. How you sell the houses? Hur har du kunnat sälja hus? How you develop your business? Hur har du liksom utvecklat and din business? And he han förklarar. He says, "Oh, I do advertising in newspaper and I do, you know, I go to the people, I have connection." Jag annonserar i tidningar, jag träffar människor och går och pratar med människor och så fungerar det. And he says it's a lot of people need to sell house and a lot of need to buy it. Och det är många människor som behöver sälja hus och det är många människor som behöver köpa dem. And I say, "Aha." Aha, sa jag. Why you don't do same with your God's business? Varför gör du inte samma sak med den goda Herrens angelägenhet? Who get the prophetic word? Som gav det här profetiska, som fick det här profetiska ordet. Your pastor?
Din pastor. Some people in the city. Några människor i stan. Who get this word? Vem var som fick det här ordet? He says me. Det var jag som fick. Go do it. Men gå ut och gör det. How I do this? He says. Hur ska jag kunna göra det? Same like your business. Precis på samma sätt som and I tell him, it's a lot of people need healing. Det är många människor som behöver helande. Lot of people is sick around. Många människor är utspridda. Make advertisement. Gör annonsering. Change your, you know, information table, you know, in your garage. Not real estate business. Say a healing business. Jo. Ändra din hela grej i ditt garage där du har ditt kontor och förändra det från business grejen till helande business, helande angelägenhet. Make nice sofa, you know, open door. Gör en öppen dörr vid soffan. Same like you waiting for the people come buying house. Precis på samma sätt som du inbjuder människor att komma för att köpa hus. People come to get healing. Så väntar på att människor kommer och mottar helande. Teach them and pray for them. Du undervisar dem och så ber du för dem. And he says it's possible. Han frågar, är det möjligt? What happens if nothing happens after that if I pray? Vad händer om jag ber och ingenting händer? And this is a point when they want to come to you now. Och det här är en poäng i det här när de vill komma till. This is the main important point. Det här är den viktigaste poängen. It's not your business what happens after that. Det är inte din sak att liksom bedöma det som händer efter att du har bett. It's his business. Det är hans business. Det är hans grej. You're not a healer. Du är inte helaren. You're not a miracle maker. Du är inte undergöraren. You are a servant. Du är en tjänare. Do you know what servant do? Do you know what servant go to do? Vet du vad en tjänare gör? He do what master ask him to do. Han gör det som mästaren säger att han ska göra eller hon ska göra. In this case, i det här fallet, when you receive the word of God, när du har tagit emot, fått ett ord från Gud, from Bible, från Bibeln, from prophecy, från profetia, during teaching, genom undervisning, when you sleep during dreaming, när du sover och ser drömmar, with visitation with Jesus knock and come to your house. När det kommer en besökelsetid och Jesus kommer och knackar vid din dörr. And he says, hey Maximilian, go and do this and this. Så kommer han och säger, hej Maximilian, gå ut och gör det här och det här. It's not your business what happens next. Det är inte din grej att veta vad som if händer you sen. Believe is Jesus, om du tror på Jesus. You believe that God spoke to you. Och du tror att Gud har talat till dig. You go do it. Så går du in själv. By faith. I tro. And give place for him. Och ge utrymme åt honom. To fulfill it. Att fullfölja det. Amen. Amen. To fulfill it. För att fullfölja det. Amen. Amen. To fulfill it. För att fullfölja det. Because when you try to do by your own power, när du försöker göra det genom egen kraft, you be dead. Så dör du. And happens nothing. Och det händer ingenting. When you do in his power, men när du gör det i hans kraft, if you do according his word, om du gör det i enlighet med hans ord, because the word says, för ordet säger, you believe it, du tror på det, acting on it, och du agerar i enlighet med det, he do it, så kommer han att få det. I love this. Jag älskar det här. I love this, you know. Jag älskar det här. My vision is always bigger like my possibilities. Min vision är alltid större än mina möjligheter. You know what God spoke to Max last week? Vet du vad Gud sa till Max förra veckan? Do you want to hear it? Vill ni höra det? I say this first time public. Jag säger det första gången i offentligheten. I talk with few people already. Jag har talat med några människor om det redan. I first time say to my wife yesterday. Igår så sa jag det för första gången till min fru. That God spoke to me. Gud talade till mig. To win for him. Att vinna åt honom. 1 million souls. 1 miljon själar. To the 2020. Till år 2020. Halleluja! 2020. 1 million souls. 1 miljon. Amen. Amen. People says, "Are you crazy, Max?" Max, you crazy? They says to me. How you do this? Folk säger att du är galen, Max. I say, I don't know exactly all details. Jag vet inte alla detaljer. But I go do it.
Men jag ska göra det. They say, wait, happens? How you do this? Då frågar de, hur ska du göra det? Hur ska det här bli? I say, I believe in God. Jag tror på det. Och, and I go acting. Och så går jag och verkar. And he fulfill it. Och han kommer att fullfölja det. Where you get money for? Vad ska du the få first pengar? Question, where you get money for? Det är den första frågan. Var får du pengarna? The all money belong to him. Alla pengar tillhör honom. The all money belong to him. Alla pengar tillhör honom. You understand? Förstår ni? All sources is he keep all sources. Han har alla källor. Vi har alla liksom han har alla kanaler. Alla källor. The simple question is, en enkla frågan är, did he want to get safe 1 million people in Poland to 2020? Att, vill han frälsa 1 miljon själar till fram till år 2000? I have simple answer. He want today. Enkla svaret är han vill göra det idag. Even today he want it. Redan idag vill han göra det. This is his heart. Detta är hans hjärta. When you receive from God. När du får från Gud. Of course, I go act on it. Of course. Det är klart jag går och agerar i enlighet med det. I don't make nice information and put to the wall in my house. Jag gör ingen vacker information som jag hänger på på en tavla vid husväggen. The number one, we don't have house yet. Nummer ett, vi har inget hus. We're talking today with our son and we go to rent house in Warsaw from June. Jag pratar med min son och jag kommer att hyra ett hus i juni i Warszawa. Halleluja. Ja. But you know I don't want to make any information and keep in a packet. Jag vill inte liksom skaffa information och sätta det i ett paket. About what God spoke to me. Om det som Gud talade till mig. I want to go do it. Jag vill gå ut och göra det. When? När? Every day. Varje dag. Every day. Varje dag. Every day. Varje dag. Why? Varför? Because he says. Därför att han säger. I believe. Jag tror. I go act on it. Och jag går och arbetar i överensstämmelse. And we fulfill it together. Och vi fullföljer det tillsammans. Because the all sources. Därför att alla all helpers, all hjälp. All helpers even in Sweden. Alla hjälpare even in this group. Även i den här gruppen. Everyone belong to him. Alla tillhör honom. If he start to spoke to you. Om han börjar tala till dig. You leave everything and go help Max maybe. Du lämnar allt och går och agerar. You never know. Du vet aldrig. One more example and I finish. Ett exempel till och sen slutar jag. I tell you I have good memory. Du vet jag har god minne, ett gott minne. 88 oktober 1988. You know, we struggle. We was in Bible school in Livets Ord. Vi kämpade. Vi var på bibelskola på Livets Ord. You know, we always do step by faith. Du vet vi alltid så fick vi gå ut i tro. You can't believe it. I come with my car trailer, 3 kids on a car, my wife to the door of Livets Ord. Du vet, jag kom med min bil, min trailer och tre barn och min fru till Livets Ord. And I have 20 kronor left. Jag hade bara 20 kronor kvar. An almost empty tank. Och bensintanken var nästan tom. That time. Det var tider. One monthly income is Poland for good teacher like my wife. En månadsinkomst i Polen för en duktig lärarinna som min fru är. 100 kronor. I know you can't believe it, but it's like this that time. På den tiden var det, du kanske inte kan tro det, men så var det på den tiden. In this case, we spent everything to come there. Vi fick spendera alla pengar för att komma fram dit. You understand? Förstår ni? And to make story short. För att göra berättelse kort. Of course, we survive. Det är klart att vi överlever. We pay all bills, everything today, 1 krona when we finish Bible school. Oh. Vi betalar alla skulder och allting till sista kronan sen vi avslutar. The all together cost us 113,000 kronor during 1 year. Totalt så kostade 140,000 kronor under ett år. For our whole family. För hela vår familj. And we pay to the everything. Och vi betalade allt. I remember, you know, I order the Liardon Roberts teaching tapes about God's general. Yeah. Alltså, jag minns att jag beställde Liardon Roberts undervisning om Guds general. And we don't have money to pay for. Och vi har inte pengar att betala med. But the every
man, they come to me and say, hey, sorry, Pastor Maximilian, we're not ready have yet. They don't produce. They not produce in a time from forlag. Okay, nu förstår jag. Från förlaget som skulle göra det här, den här undervisningen, så kontaktade de Maximilian och förklarade att vi är inte färdiga, vi har inte kunnat producera de här. And I'm so happy, I never have these 500 kronor to pay for. Och jag var så glad, för jag hade inte de 500 kronorna att betala dem med. In the day when the school is over. Men den dagen då skolan var slut. They come to me one sister. Då kom en syster fram till mig. She come and cry. Hon kom och grät. I hear you go home tomorrow. Hon sa, jag hörde att du ska åka hem imorgon. I say, yes, we're going. Yeah, ja, vi åker. And she say, in this year, God spoke to me to give you 500 crowns. Det här året talade Gud till mig att jag skulle ge dig 500 kronor. And the God spoke to her exactly in a time when I booked Robert Liardon tapes. Och det var precis då när de här banden var färdiga och kom ut, och som hade, där han hade talat den här Liardon Roberts. But during half years she is not obeyed God. Men under detta halva år så hade hon inte lytt Gud. In the last day. I sista dagen. She come and give me this 500 kronor. Så kom hon och lämnade de här 500 kronorna till mig. And I go to the verlag. Och jag gick till förlaget. And guess, my tape is ready. Och vet du vad? Banden var färdiga. And I take them. Och jag tog dem. And I have them. Och jag har dem. I remember this. Jag minns det här. Because yesterday, a bit before yesterday, one man in Norway. För igår så var det en man i Norge. He asked me if I hear somebody maybe have this tape. För han frågade mig, känner du någon som har det här bandet, det här videobandet? I say, you found right one, I have it. du kom till rätt person, jag har dem. I remember this. Jag minns det här. What I try to say to you through this. Vad jag vill säga till dig, försöker säga that till dig. All belong to God. Allt tillhör Gud. And God is able to supply you your every needs. Och Gud förmår att liksom fylla alla dina behov. If you serve for him. Om du tjänar honom. But I start in October. I say something happens in October. Men jag började i oktober. Jag sa någonting händer. You know, I have one. I don't say the name now because it's not important. He is the working for Livets Ord this day. Det är en kontakt. Friend. En vän som arbetar för Livets Ord idag. And he says to me, I remember, are you stupid, Max? You come to Bible school without any money, without any supply. Och han sa till mig, är du knäpp, Max, att du kommer till bibelskolan utan ett rött öre, utan några pengar med hela familjen? How are you coming? Hur kommer du? I say, God spoke to me. Och jag svarar, Gud talade till mig. And I come. Och jag kom. And I'm there. Och jag är där. And I tell to him. Och berättade honom. If God spoke to you. Om Gud talar till dig. To give it me money. Att ge dina pengar. You give me money. Då ger du mig pengar. I say to him, I don't ask you to give me. Jag ber dig inte om pengar. But I tell you. Men jag säger det. When God spoke to you. När Gud talade till dig. And you obey. Kommer du att lyda då? The money even come from you. Så kommer även pengar från dig. And we go. Ja, och så gick vi. In October. I oktober. I was, you know, going. We don't have place to stay 3 days. You remember, Sylvia? Ja. Det var så att under 3 dagar hade vi ingen plats att bo i. 3 kids. 3 barn. No shower. Ingen dusch. Almost no food. Nästan inget mat. If I have money. Ja, om jag hade haft pengar. To back home. To going back home. Att åka hem. I give up and go. Så hade jag gett upp och gått. But I don't have it. Men jag hade inte det. And my friend called me from Norway. Och min vän ringde från Norge. He says, Max, can you come with your family for a weekend to rest with us? Så frågade han, Max, kan inte du komma med din familj över helgen och vila hos oss? I remember I have 200 kronor. Jag minns att jag hade 200 kronor. What is nothing to going to Norway? Men det är inga pengar som man åker till Norge med. By car, it's nothing. Med bil. It's not possible. Det är inte möjligt. But I have proof in my heart. I say, yes, I'm coming. Men jag hade vissheten i hjärtat. Ja, vi kommer. Because jag. This is answer for my prayer. We don't place to sleep for 3 days. För det här är ansvaret på vår bön. Vi har ingen plats att sova i 3 dagar. And we go.
Och så gick vi, åkte vi. And we stopped in a gas station. Och vi stannade vid bensinstationen. And I go to use this 200 crowns to fill it my car and go. Och jag gick för att ta med bränsle med de här 200 kronorna för att åka iväg. You know how far you go from Uppsala to the Norway side for 200 crowns. Du vet hur långt man kan åka till Norge från Uppsala med 200 kronor. You reach little bit more behind Örebro. Det tar slut på andra sidan Örebro. But I'm obey. God jag... spoke to me. I have peace. I go to gas station. Jag hade frid och jag gick till bensinstationen. And I start fill it. Och de började fylla på. And I fill it very carefully, you know, to don't go over 200 crowns. Och jag fyllde väldigt försiktigt så att det inte skulle gå över de här 200 kronorna. And I feel the hand come and keep to fill it more. Och det, jag kände att en hand tryckte ner min hand för att jag skulle fortsätta och pressa ner bensin i tanken. And I lift my eyes. Och jag lyfte mina ögon upp och tittade. And I see this friend what I talk with him. Och jag såg den här vännen som jag hade pratat med. He say I fill it your car. Han sa jag fyller din tank. I think so he didn't know how big tank I have. Jag tänkte att nu vet han inte om hur stor bensintank jag har. Because in Poland that time we have coupons for gas. För att på den tiden hade vi kuponger för att köpa bränsle. In this case we have a tank, you know, divided and put some extra and my tank is over 100 liters. Och hela min tank rymde 100 liter, det ska du veta. And he fill it. Och han fyllde det. It cost him much more like 500. Det kostade honom mycket mer än 500. I don't remember, but he pay all. Men han betalade alltihop. He filled my car full. Han fyllde min bils bensintank full. And I have 200 over in my hand. Och jag hade 200 kronor kvar. Do you see how God is working? Ser du hur Gud arbetar? And we went to Norway. Och så åkte vi till Norge. This is good testimony. You need to hear it all. I don't plan to say all, okay? Oh. It's few minutes more only. Oh. Okay? Oh. Okay? Ja, det är okej. Very good. Look. And we went to Norway. Vi åkte till Norge. We finally in this house. Och kom in till huset där vi skulle bo. Varmt. Clean. Och rent. Lot of food. Och mycket mat. Beautiful shower. Och underbar dusch. Do you remember, Sylvia? We feel like in heaven. Vi kände att vi var i himlen. And we stayed there two days. Vi stannade där i två dagar. And we're going back. Och så åkte vi tillbaka. And I tell nothing to my friend. Och jag berättade ingenting för min vän. If I have money going back and not, if I have gas and he didn't ask me. Om jag hade bensin och åka därifrån och tillbaka eller om jag hade pengar eller någonting. Jag berättade ingenting för honom. And I remember we're going out. Jag minns att när vi åkte ut. He came to us with big carton of food. Så kom han med en stor kartong mat till oss. With, you know, fish bullet, different meat boxes, you know, with olika köttlådor och allting. Heavy. En tung låda. And we say goodbye. Och vi sa att adjö. And I start engine. Och startade motorn. And he said, hey, wait a minute. Och så sa han, vänta lite. God spoke to me to give you one more. Gud talat mitt hjärta att vi skulle ge er någonting mer. With apples, mandarin, bananas, I remember, full kartong. Frukter som for kids. Till barnen. Halleluja. Ja. And I said, hey, God start spoke to him. Hej, Gud talade till halleluja. Halleluja. And I start my engine. Och de startade min maskin. And I go. Motor. Och and before I reach the gate out of his property. Och innan jag fick bilen bort ifrån hans tomt, alltså från porten. He ran to my car. Så sprang han till vår bil. Say, wait a minute. Och sa, vänta lite. The God spoke to me to give it this for you. Gud talade mitt hjärta att jag skulle ge det här till dig. And he gave me full of, you know, the lot of money in a hand. Han gav mig mycket pengar i handen. And he says to me, och sa till mig, I belong before to Assembly of God Church, to Pentecostal Church. Jag har tillhört förut pingstförsamling. But because that I print Kenneth Hagin books, he print this for me even. Och därför att jag har tryckt Kenneth Hagins böcker. They kick him out.
Då sparkade de ut honom. And he last month he keep his tithing and put, you know, to the box. Så sista månaderna så samlade han sina tionde och satte i den här lådan. You know, the tithing to the church. Alltså tionde till församlingen. Like a church member. Som en församlingsmedlem. And he says that God spoke to me right now, give it this to you. Och Gud talade till mitt hjärta, sa han, att jag skulle ge det här till dig. And I come, I didn't open hands even, you know. I don't open hands. We go to gas station, you remember, Sylvia? Vi gick till bensinstationen, Sylvia, du minns det? In a gas station I opened hand. Och jag öppnade handen vid bensinstationen. 12,000 Norwegian kronor. 12,000 norska kronor. We go back. Vi gick tillbaka, åkte tillbaka. We pay our bills. Vi betalar alla skulder. And I know this day. Och jag vet den här dagen. I stay to the end of school. Jag stannade i skolan till sista dagen. Because God take care of. Därför att Gud tog hand om oss. You think? Think little bit. How much struggle think sometimes we have. I beg your pardon. How much struggle sometimes we have. Fighting. Hur mycket kamp vi har ibland. Vi kämpar. But if you persistent. Men om du är målmedveten, if you stay on the word of God, om du står på Guds ord, if you obey him, om du lyder honom, today, and you go for next day, och du går nästa dag, he take care of you, han tar hand om dig. What is for him to help Max to win 1 million souls during 7.5 years? Vilket problem är det för honom att ordna så att Max får vinna 1 miljon själar på 7 år? You know, 7 years, it's 2,555 days. Det är 2,555 dagar. You can't believe it. Max count everything's already. Du kan inte tänka dig att Max har allting färdigt på det sättet. And Max already knows att how many souls must become every day. Hur många människor kommer till tro? In normal, it's normal mind, it's not possible. För min normala tankeförmåga så är det inte möjligt. And I say thank you Jesus. Jag säger tack Jesus. Thank you Jesus, it's not possible even for Max. Det är inte ens möjligt för Max. In this case, you must be in my sight. I det här fallet måste du vara på min sida. I go do it. Jag gör det. I go do it. Jag går och gör det. And just final word. Och det till slut, till sista ordet. Don't forget about. Glöm inte bort det. Eat every day. Ät det här ordet varje dag. In Joshua chapter 1 verse 8 says. I Josua kapitel 1 säger så här. Kapitel 1 vers 8. Första kapitel vers 8. Okej. Okay. Första kapitlet vers 8. Säger. If you eating this word. Om du äter det här ordet. You think about day and night about the word of God. Tänker på Guds ord dag och natt. You'll be prosper. Så kommer du ha framgång. You'll be prosper. Du kommer att ha framgång. In 2 Timothy 3:16. Andra Timoteusbrevet 3:16. Säger. The all word. Allt Guds ord. It's our God. Birth. Det är inandat av vår Gud. He breathed his word. Han andas in sitt it's ord. It's a power in his word. Det finns kraft i hans ord. And the good. Och det är gott. To make correction for your life. Och det är gott att använda för att liksom korrigera ditt liv. To teach you. Att till undervisning. To lift up you. För till lyfta upp. To guide you. Att guida dig. To bless dig, you. Att välsigna dig. To give you really prosper life in him. Att ge dig ett överflödande liv i honom. For him. För honom. And Psalm 119. I Psalm 119. I remind you before this, I know. Jag har påmint er tidigare om det här. But you know what? Men vet du vad? This psalm says in every verse. Den här psalmen säger i varje vers. How sweet. Hur gott. Hur how good. Ja, hur gott. The word of God is Guds for us.
är för oss. And this is the longest psalm. Och det är den längsta psalmen i Saltaren. And this is good. Och det här är gott. And this is what we needed. Och det är vad vi behöver. Staying on his word. To stay in his word. För att vi ska stå i hans ord. And when you stay in this position. Och när ni står i den här positionen. Your dreamings. Dina drömmar. Your calling. Och din kallelse. When you persistent and of course acting on it. Om du är liksom är målmedveten och agerar ju enligt det du har, Gud har visat dig. He want to fulfill it. Så vill han fullfölja det. Amen. Amen. And the trip to Poland. Och den här resan till Polen. It be first a group acting. Den första gruppen second, som actually. Ja, den första av två. To start counting souls. För det är det första att börja räkna själar. 1 miljon souls, halleluja. 1 miljon själar. You can't believe it. Och ni kan inte tro det. There be a really festival every day. Det blir festival varje dag. Because every day people need to get safe. Därför att människor behöver bli frälsta varje dag. And this be fulfilled. Och det här kommer att fullföljas. By his grace. Genom hans nåd. By his word. Genom hans ord. And by his people. Genom hans folk. Amen. Amen. I love you. Jag älskar er. Gud välsigne.